God morgon internet! En sak idag nummer 470. Det är den 29 januari 2024 och det stormar igen i Apple-världen. Häromdagen när jag pratade om Vision Pro så nämnde jag ju att det inte är så många utvecklare som har följt över med till den nya plattformen och utvecklat verktyg och appar för Apple Vision Pro. Och det beror på tror jag framförallt att just nu vara väldigt mycket mellan Apple och och Ingenting har blivit bättre här nu i slutet på förra veckan. För så här är det, EU har i sin outgrundliga visdom skapat en ny lagstiftning riktad mot de amerikanska, framförallt teknikföretagen, som heter DMA, Digital Markets Act. Och den lagstiftningen den handlar om att försöka reglera eh, de stora techbolagen kan man säga. Makten som de har över den europeiska marknaden och de europeiska konsumenterna, alltså DMA. Eh, och som vanligt så är det väl kanske någonstans vällovligt men också som vanligt så känns det som att det här kommer att haverera. Och här kommer det så småningom att hamna ganska mycket krav på dig själv att du ska läsa in dig på detta utanför de ordinarie kanalerna. För DE skriver inte mycket om det här, Breaket skriver nästan ingenting om det, vilket är fullständig skandal. Om ni skriver ytterst ytligt om det, så här sammanfattar det på ett väldigt ytligt sätt och sånt. Så här måste du gräva ner dig lite grann. Men det som hände i slutet på förra hösten, det var att man definierade en del inom Digital Markets Act som man kallar för Gatekeepers eller grindvakter. Och de bolagen då, det är Alphabet, Apple, Bytedance, TikTok alltså, eh, Amazon, Meta och Microsoft. Och på de här bolagen då, de här sex stora teknikbolagen, så lägger man alldeles speciella krav. Eh, och ett av de kraven har nu då lett till, eller en del av den här kravställningen har nu lett till att Apple, de måste göra ett antal saker på sin iPhone-plattform, alltså iOS. Man måste se till att man öppnar upp för alternativa appbutiker. Man måste se till att man kan ladda appar utan att behöva gå via Apples App Store. De två första kommer förmodligen att hänga ihop i implementeringen. Den tredje är att man måste tillåta eh, externa betallösningar. Idag är det ju i praktiken så att om du vill köpa någonting med en sån här in-app purchase i Apples App Store så tar ju Apple som mest 30 av den summan i skatt kan man väl säga, en slags Apple-skatt för att hålla App Store rullande. Eh, och sen så är det då lite nya affärsvillkor och det är här det då har smält till rejält. Alltså, Apples implementering och deras förslag på hur de ska lösa de tre första delarna är också utsatt för massiv kritik. Men den största kritiken kommer när det gäller eh, betalningarna och framförallt egentligen hur Apple kommer att fortsätta hålla kontroll på betalningarna även om man släpper ut dem utanför sin egen App Store. Och det har det stormat runt. Men det är som, det, det är som är mest fascinerande, och det vi behöver prata om och fundera på, det är att hittills har det varit så här i App Store att om din app inte kostar någonting, om den är gratis för användaren, så har Apple inte heller tagit någon kostnad för att du laddar upp den i App Store och att, att användarna kan ladda hem den därifrån och använda den. Så en gratis app har varit gratis, det har varit ett fundament sedan första stunden man introducerade App Store. Det enda en utvecklare behöver betala det är 99 dollar om året i en utvecklarlicens och sen är det bara att köra och så sköter Apple resten. Så att om du tjänar pengar på annonser till exempel, eller om du tjänar pengar på något annat sätt än in app purchases i din app så tar Apple ingenting av de pengarna och du kan distribuera den gratis. Och det här har ju varit en mekanism som har gjort att, att appar har kunnat få väldigt stor spridning och att det har varit lätt för små utvecklare att komma igång och så vidare. Nu säger Apple då att om du, om du har en gratisapp så måste du ändå betala 50 Eurocent, alltså i princip 5 kronor per år och första installation. Eh, och det här blir ju naturligtvis galet mycket pengar för den som vill tillhandahålla en fri och app. Det vi behöver fundera på här är, är inte det här ett logiskt steg av Apple? Även om vi tycker att de är rövhattar och även om vi vill hålla med Daniel Ek i hans långa harang om hur grisiga Apple är här. Är det inte logiskt att Apple tar en slant för att upprätthålla plattformen även om din app sen är gratis? Jag är väldigt skeptisk till att vi någonsin kommer att kunna lösa de här utmaningarna med lagstiftning och vi ska vara försiktiga vad vi ber om när vi ber EU hjälpa oss med detta. Fundera. Det här var En sak idag nummer 470. Ses imorgon.